Hej vänner, välkomna till ett nytt avsnitt på görfifoto.se. Jag heter Peter och jag tänkte visa i det här avsnittet hur du kan skapa en triptyk i Lightroom. Det är nämligen så jag var på jag hade en Lightroom-workshop uppe i Växjö här för några dagar sedan. Och vi pratade, dels pratade vi Lightroom under dagen, gick igenom och hade en liten grundworkshop, grundkurs i Lightroom kan man väl säga. Och sen på kvällen så pratade jag fine art printing på Växjö fotoklubb på deras månadsmöte. Och då dök diskussioner upp kring utskrifter såklart då, men även det här med triptyker och vad är det? Skulle man kunna göra det i Lightroom och så vidare då? Så jag tänkte visa hur man gör en triptyk i Lightroom. Och du kan även såklart göra en diptyk om du vill det. En triptyk till att börja med är ju en tavla eller en utskrift med tre bilder. Antingen ser de varandra så här eller ovanför varandra. Och tre bilder då som har någonting gemensamt i normala fall. Det kan vara någonting visuellt gemensamt, men det kan också vara att de är tagna på ett och samma plats vid ett och samma tillfälle eller någonting liknande. Att skapa en riktigt schysst triptyk är faktiskt inte jätteenkelt. Det krävs lite övning, jag är ingen mästare på det, men i det här avsnittet så tänkte jag ta några bilder som jag har tagit med ett objektiv som heter Lens Baby, som jag har det kvar men jag har inte använt det på länge. Så det här är bilder från 2009-10 som jag tänkte använda och se om jag kunde skapa någon fläck utskrift av det. Och de här bilderna är inte, jag ska säga, de är inte helt färdigredigerade. Utan i det här läget så vill jag bara testa om jag kan få till en triptyk som jag faktiskt tycker är bra. Sen därefter så kan jag redigera bilderna. För då vet jag att jag kommer använda dem. Det här är någon bild som är en JPEG och någon bild som är en råbild exempelvis också. Det har ingen större betydelse. Jag ska bara designa min triptyk. Vad jag har gjort här i Lightroom då är att jag har gått in och flaggat i det här fallet 7 stycken olika bilder. Och så nu har jag lagt dem i en samling som jag döpt till triptyk. En samling som jag med all säkerhet kommer att radera sen när jag väl är nöjd och glad. Så det är inte bara en temporär samling som jag vill använda här nu då. Därefter så ska jag gå in i printmodulen eller skriv ut-modulen. Och då kan jag såklart antingen gå upp och klicka skriv ut här uppe. Men vi älskar kortkommandon allihopa här, så vi trycker bara command eller kontroll P för att komma in i skriv ut eller utskriftsmodulen. Det första jag ska göra här nu är att bestämma vilket papper ska det här ut på. Och det är ju så att jag kan ju skriva ut det här själv, men jag kan också skicka det till ett labb, Crimson eller någon annan. Och då kan jag istället för att skicka min triptyk till en skrivare så kan jag faktiskt spara det här som en JPEG-bild. Och jag ska visa det här i slutet. Nog om det, jag ska gå in här i utskriftsformat då och bestämma vilken pappersstorlek jag vill använda. Och i det här fallet vill jag använda en det som heter Super B, alltså det som vi säger A3+. Så jag går in och väljer den och jag vill ha en liggande variant. Här kan jag gå in och välja om jag vill ha någon annan storlek då. Super B eller A3+, jag trycker OK. Så, jag går bara markera en bild så ser jag att den dyker upp på mitt papper så där. Och jag vill ju ha en triptyk, det vill säga jag vill ha tre bilder på mitt papper. Här till höger finns det ju en hel mängd inställningar jag kan göra för just den här utskriften. Och till att börja med, under layoutstil så ska jag kryssa i den översta. Det översta alternativet är en bild kontaktkarta. Det finns lite andra olika alternativ också, men de ska jag inte titta på i det här avsnittet. Bildinställningar ska jag återkomma till alldeles strax. Layout. Här nu så kan jag bestämma lite marginaler marginaler mellan bild och papper. Det är de här delarna. Jag kan välja hur många bilder, eller egentligen ett rutnät över mitt papper. Och i det här fallet så vill jag ha tre kolumner. Och om jag nu går in och markerar två bilder till här så ser jag att då dyker de upp på det där sättet. Jag ska också nu, med så kommer ihåg, det går ner till stödlinjer och kryssa i visa stödlinjer
så blir det lite tydligare vad det nu är jag kommer göra. För vad jag sagt nu här, att på mitt papper så vill jag ha en rad med bilder, och jag vill ha tre kolumner. Och det är precis det jag har fått här. Därefter kan du gå ner och styra höjd och bredd på de här cellerna, som de kallas. Och jag vill ju inte ha, nu är ju det här lite olika bildformat på de här bilderna. Men jag vill ju självklart att min triptyk ska ha, bilderna ska ha samma bredd och höjdförhållande. För att lösa det då på ett smidigt sätt här, så går jag in under bildinställningar och klickar zooma till fyllning. Så på det sättet då så kommer den här cellen att helt och hållet fyllas ut med hela bildytan. Nu då kan jag gå in och styra hur stora de här cellerna ska vara genom att bara dra i de här två reglagen, höjd och bredd. Vill jag ha kvadratiska bilder, då kryssar jag i behåll fyrkant, så blir det hela tiden kvadrater av det här. Jag tror att jag vill ha någonting i stil med 5-4 förhållande mellan bredd och höjd här. Så då har jag funderat lite grann tidigare, och en höjd någonstans kring 20 cm. Jag kan också bara mata in 20 där. Så, och sen en bredd då som jag bara upplever som behaglig. 15,43 exempelvis i det här fallet. Jag kan styra marginalen här mellan de olika cellerna manuellt också. Men då kommer cellstorleken såklart att justeras. Så marginalen som nu är 0,72 cm är avståndet här emellan. Jag tycker det här ser rätt okej ut. Och ibland kan det vara lättare just när man ska bedöma layouten här att slå av de här stödlinjerna igen. Så jag slår av det där, och med det väldigt ljusa kanter på de där bilderna. Och är det så kan det vara en god idé att gå upp till bildinställningar och lägga en linjekant runt bilden. En punkt här är troligtvis lite mycket. Jag drar ner den här till ett minimum, så man bara får en svag liten ram runt bilderna. Sådär. Kanske tycker att det är lite för lite marginal på höger och vänster sida. Så jag går in under layout här och drar. Jag kan minska egentligen cell när jag får dra in den. Ska vi säga 0,5. Så. Och vänster också då lika mycket. 0,5. Sådär. Och då ser jag att jag faktiskt har vänster och höger marginal i 0,5 cm. Båda två. Och mitt cellavstånd här är 0,51. Det vill säga det är exakt samma. Ungefär. Nu har jag en layout här som tycker känns ganska okej. Jag funderar dock på om jag ska flytta upp bilderna lite grann. Kan jag göra det genom att öka marginalen i underkant. Sådär, kanske 4 cm. Det är bra där. Skriver 4. Så. För vad jag kan göra nu, nämligen att lägga en text här nere. Och vad jag gör i det här skedet ska jag säga också, det är att egentligen bara skapa min layout. När jag har skapat min layout så går jag in och säkerställer, eller egentligen väljer vilka bilder är jag vill använda i min triptyk. Och i vilken ordning ska de ligga. Jag ska slå på den där lilla rackan också, så att det hade jag glömt göra. Det här med en text under då, för nu tycker jag layouten här ser rätt okej ut. Jo, under sida, den panel som heter sida. Så kan jag gå in och välja, ja, dels kan jag sätta på en sidbakgrund om jag vill. Jag kan ha en grå, vit, svart, lila bakgrund här då, så att säga. Men det vill jag inte, jag vill ha pappersfärgat här bak. Jag kan slänga på min identitetsplåt. Det vill säga det är den som syns där uppe. Som syntes där tidigare. Och jag kan göra vattenstämpla sida, en massa. Jag kan lägga på, vad heter det? Fotoinformation, isotal och liknande. Men det ska jag inte såklart inte göra. Vad jag tänkte skriva här, jag vet inte om jag vill ha en text egentligen, om jag ska vara helt ärlig. Men jag ska i alla fall visa hur du gör om du vill ha en text. Under, markera den här identitetsplåten och sen gå in och klicka redigera. Det finns en liten pil där. Klicka på den och välj redigera. Så, här vill jag använda en text. Och här skriver jag då, jag skriver September 2010. Någonting.
Så, markera hela den texten med Command eller Control A. Här går jag ner och väljer en fin font som jag gillar som heter Open Hallå där. Vi kan se. Var är du? Där. Open Sans. Och en större text här, väljer 24. Så. Trycker OK. Nu hamnar den mitt i där. Jag kan placera den var jag vill. Jag ska bara ändra så att det inte är någon rotering på den. Sådär. För att kunna placera den här nu hyfsat i mitten så slår jag på mina stödlinjer igen då. Så jag ser lite grann var den hamnar någonstans. Och i det här läget kan jag också göra den större om jag vill det. Och jag tror inte att jag vill att den ska vara helt svart faktiskt. Så jag går in under sida igen här och redigerar min identitetsplåt. Och sätter istället för helt svart, så väljer jag en mörkgrå färg. Så, trycker OK. Så där, det känns det lite roligare. Som sagt, jag är lite osäker på om jag kommer behålla den där eller ej. Men bara för att visa hur man gör. Så kan du alltså skriva en text under dina bilder på det där sättet. Men vilka bilder vill jag nu använda? Jag är inte så förtjust i den här röda exempelvis. Så att istället för att välja den så håller jag ner command, klicka på den röda. Klicka på den där istället. Den högra bilden här är inte så heller så nöjd över. Så jag markerar den och klickar på den där istället. Som jag tycker är väldigt mycket trevligare. Nu kan jag placera bilderna lite grann här i cellen. Lite beroende på hur stora de är och vad de har för bildformat. Vill jag byta plats på bilderna nu? Så exempelvis om jag vill ha den här bilden i mitten. Vilket jag nog inte vill, men om jag hade velat det. Så får jag då egentligen avmarkera alla bilder här. Bara klicka ner i min filmstrip. Dra den här bilden till höger ett snäpp. Så. Och då kommer de i den där ordningen istället. Att skapa sådana här triptyker som sagt är inte speciellt enkelt. Jag kan inte säga att det här är klockrent, men kanske good enough. Nu då i det här läget så ser jag att jag har lite spindelnät och så vidare här exempelvis. Men det går enkelt lätt in i Photoshop eller Lightroom och plocka bort det nu då. När jag vet hur min triptyk faktiskt ska se ut. Sen då, om jag är redo att skriva ut den här så går jag ner till utskriftsjobb. Väljer i mitt fall skrivare. Och beroende på vilket papper och så vidare jag vill använda så går jag in och väljer rätt inställningar här då. Exempelvis så vill jag gärna ha det här på ett faktiskt edition etching, ett matt baryt eller ett matt papper från Canson så det ligger bra där. Och ja, där är faktiskt alla inställningar helt rätt så det är bara för mig att skriva ut. Om du vill göra detta och skicka det till min printstudio eller till Crimson eller till någon annan så gå in under där det står skriva det här nu och välj JPEG-fil istället. Sätt en upplösning här på 360 exempelvis. Eller 180 går också jättebra. Utskriftsskärpa standard. Vill du ha det på mattpapper så det har ingen betydelse såklart. Du ska ju skriva den till en JPEG. Kommer jag på nu. JPEG-kvalitet 100 och och så skriv till fil och sen får du då lägga den JPEG-filen var du nu vill ha den. Så det är du här, så här du skapar en triptyk i Lightroom. Gå till gofifoto.se och det här blogginlägget så får du se slutresultatet, hur min triptyk blev efter lite labbande och redigerande. Ha det gott, ciao!